Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar att säga på titeln så är det så dags för AIK mot SM-guld. Och det står ju också i titeln att AIK ska möta Norrköping på bortaplan och vi skapar den här matchen. Så jag har inget mer att säga, nu drar vi. Okej, nu är vi framme i Norrköping och jag tänkte gå till typ ett centrum och käka lite. Blåser mycket. Ja. Hur känns det uttaget? Ja, det är kul. Tror vi... 2-1. 2-1 blir det. Ja. Jag lutar mig åt 1-0, får se startelvan sen. Men 1-0 tror jag blir. 2-1 tror farsan och sen får vi se vad resten tror. Men ja, vi ska gå och käka nu så häng med. Sådär ja, nu är matchen slut och vad blev det? 2-0 till Norrköping. Och jag filmade inte så mycket på arenan, men det var för att vi gjorde inga mål och det var ganska... Ja, det var inte jätterolig första halvlek, några målchanser här och där, men det var inget speciellt att filma. Och så gjorde ju Norrköping 2 snabba mål, så det var inte jätterolig stämning heller. Men vi var jättedåliga i den här matchen och de förtjänade lugnt att vinna. Men vi leder fortfarande tabellen, Bayern nästa måste vinna, vi tar den då, eller? Ja, nu sätter vi oss och åker hem med bilen och grinar lite. Ja. Vad ska vi äta någonstans? KFC. KFC? Det är du som vill, inte jag. Precis. Avrakade snubben, mörka. Okej, nu är jag tillbaka här efter typ 2,5 timme. Och vi käkar på KFC och vi har suttit i kö i typ en timme nu. Så ja, det är en timme kvar vi ska åka, sen är vi hemma. Så det blev lite senare än vad vi trodde, men det är väl kul. Ja, det är jättekul, det är kul. Verkligen, och då har vi hunnit... Vi såg inte matcherna, men Djurgården spelade hemma mot BP, torskade den matchen, vilket är ganska roligt. Och sen tappade Elfsborg 2-0 borta mot Göteborg, alltså 2-2 blev det. Så ja, lite andra allsvenska matcher, bra resultat. Ja, inte för vår del kanske, men det är lite roligt att Djurgården torskar och så här. Men ja, en timme kvar. Ja. Sen är vi hemma. Och nu är egentligen hemma från matchen som slutade 2-0 till Norrköping. Vi var ganska tungt. Vad ska man göra? Vi spelade otroligt dåligt och de var mycket bättre än oss. Så en torsk kanske var rättvist ändå. Nej, det är också Simon Tern som gör båda målen. Men jag har inte sett målen i efterhand. Men många säger att det är målvaktstavla vid första och sen att det är ett självmål vid andra. Så det är lite sådär... Det är, ja, andra målet ser ut som ett ganska... Det är ett pissmål rakt igenom. Och det första ser snyggt ut när jag såg det första gången nu i verkligheten, men jag har inte sett det igen, så kan jag inte uttala mig riktigt om det. Men många säger att det är målvaktstavla från Linnér, vilket det kanske är långt utifrån, men han är skymd Linnér, vad jag förstår liksom. Så
Det är inte jättelätt. Nej, men vi förlorade vår första match och man kan inte gå utan, man kan inte vinna allsvenskan utan att förlora en match liksom. Kolla på Norrköping, torska tre matcher, kolla på Bayern, torska tre matcher. Vi får vår första torsk nu. Vår svita borta 32 matcher utan förlust, men det är en sjuk jävla statistik och det var kul så länge det var så att säga. Nej, men det är bara att ta nya tag och den här videon kommer ju ut väldigt mycket senare nu eftersom att det blev bilkö och jag kunde inte redigera i bilen för jag hade typ inget internet överhuvudtaget. Så det blev, den här videon kommer komma ut väldigt sent eftersom det blev lite strul så här. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar den. Nej, men det är bara att ta nya tag inför söndag och försöka vinna mot Bayern. Om vi torskar den också så kan det, då går Bayern om oss. För jag antar att de kommer vinna hemma imorgon mot Sirius liksom. Det känns inte jättesvårt för deras del. Och det känns som de kommer vinna den. Och sen om de vinner mot oss kommer de gå om oss, vilket inte skulle vara jättenice. Men vi får hoppas att de förlorar imorgon kanske och att de torskar mot oss såklart. Men annars ser jag ju inte att Norrköping är ett jättestort hot. De har Malmö nästa match, tror att Malmö kommer vinna dem ganska enkelt. Sen tror jag Malmö kommer vara det största hotet vi har kvar så länge inte Bayern vinner mot oss. Så ja, man vet ju aldrig liksom. Malmö är 8 poäng bakom, men fortfarande det är bara 8 poäng. Om vi förlorar mot Bayern, vi torskar mot Malmö, då har vi tappat mycket poäng. Då är de några poäng ifrån två stycken. Så det är inte omöjligt att de kommer kunna gå om och vinna, men det hoppas jag inte och det tror jag inte heller. Men ja, jag vill gärna sätta igång med redigeringen på den här videon och jag hoppas i alla fall ni gillar att första borta matchen vi åker till, vilket var den här och var väldigt trevligt. Så ja, om det skulle bli en vinst kanske man skulle vara lite gladare på bilresan hem, men nu blir det en torsk och det var en välförtjänt torsk också. Vi skulle inte vinna den där matchen. Kanske skulle göra ett mål, men det gör man inte alla gånger. Och det är bara att ta nya tag inför söndag som sagt. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Om ni gör det, tryck gärna på gilla knappen. Ni får också prenumerera på mig om ni ser mig så för något bra. Så hörs vi nästa video som vi får se vad det blir. Förmodligen kommer jag fixa något innan derbyt, men annars kommer vi ses på derbyt såklart. Och FIFA-turneringen kommer ut 1 oktober. Ja, den blev väldigt bra känner jag. Och den kommer ut 1 oktober klockan 6. Så ja, ni får det så bra. Så hörs vi när vi hörs helt enkelt. Hej då.